Visst håller du med om att den här granen borde få någon dekoration? Den är inte så stor, så att det behövs inte kanske något jättemycket. Och så tänkte jag, vad fint det vore med en slinga runt den. Men vad ska vi göra det av? Vet du vad? Hittade gamla popcorn som jag tog och poppade upp. Och så tänkte jag, perfekt att göra en slinga av. Så jag börjar. Ja, för att den ska hålla ihop och inte sticka iväg ut i tomma intet här, så har jag satt fast en pappskiva. Och sen är det då en sytråd jag har, så jag håller bara på att trä här. Om det går bra. Ja, vissa popcorn är jättesnälla och lätta att sätta på nålen och sådär. Det ser du. Medans andra, de bara säger krasch och så går de sönder. Men det gör ju ingenting. Och man måste ha gamla popcorn. Nej. Men det var bara det att jag hittade den här påsen. Och så tänkte jag, hur många år kan en påse få vara? Jag tyckte 4 år lät inget bra. Så jag tänkte, det får bli en gelang istället. Jag vill godare äta färska popcorn, tänker jag. Tror ni att det börjar bli bra? Vi ska se här om det kommer runt. Sätter vi ner där. Ser du? Där kommer den upp. Där och där och där. Ja, kanske lite till behöver jag. Det vill bara fortsätta då. Och trä. Tyckte det blir tråkigt med bara popcorn. Ja, det tycker inte jag. Jag tycker det känns som en så här fluffig snöslinga. Men man kan ju göra... Nu ska du se här. Man kan ju också göra så här. Om man inte vill göra så tätt. Att man tar ett band. Och sen kan man då ha hjärtan emellan om man vill. Och de här är ju lösa. De kan ju styra hur tätt eller långt ifrån varandra jag vill ha. Ja, vissa sitter fast och vissa gör inte det. Ja. Så att så kan man också göra. Nej, man behöver inte ha hjärtan. Du kan ta stjärnor eller någonting annat. Du kan göra som alltid, precis som du vill. Så att jag fortsätter här nu och trär. För jag vill ju att den här ska bli klar. Ja, det här var svårt. Så. Så där. Ta några till, va? Hör ni hur det knastrar? Låt nästan gott. Om jag är sugen att äta dem? Nej, inte när jag vet hur gamla de är. Men de kanske inte blir gamla. Det är bara jag som är feg. Inte vågar. Men visst blir det fint. Visst är det bulligt och levande. Men hur den där gick då? Nu kraschar allting. Och, nu kom det här svåra. Jag vet inte. Vi ska se om jag får på nålen. Eller tråden med gatt. Det här tar tid. Förbaskat. Nej, så får man inte säga. Där. Nu. Ja, men det kanske är dags att sätta på den här stoppen. Jag tror jag gör det. Ta den här lilla pappbiten. Och så kör jag in nålen på ena sidan. Och sen hoppar jag en bit så att jag tar en bit ifrån så att jag kan sätta fast den här. Vad händer nu då? Den lever sitt eget liv. Så. Och sen så gör jag bara en knut här nu. Klipper vi av. Och så. Har jag fått min gran. Ja, men visst blir den fin. Det här är väl någonting. Det behöver ju inte alltid vara glitter. Så. Är jag så nöjd och glad över att jag fått den här till att bli lite mer levande och fin här inför julen.